När det gäller konfiguration av NK-routrar så måste man först och främst starta en webbläsare om man inte då konfigurerar routern via dess molntjänst. Och där skriver man in IP-adressen 192.168.10.1. Och tänk på att din dator måste vara på samma nätverk, det vill säga den här siffran som är 10 i IP-adressen. Den måste du också ha angett för din dators nätverk, annars kommer du inte att kunna nå routern. När du fått upp den här rutan så ska du logga in med admin och password i encore utropstecken 1. Och då får du upp den här rutan och här rekommenderar jag då att du först och främst går in på Quick Start. Som default så är den här routern angiven som cell failover, det vill säga den är tänkt att stå som backup till en WAN-förbindelse. Och om WAN-förbindelsen då avbryts så växlar den över till mobilnätet. Vill du använda den som en vanlig router, då anger du Device Mode Cell Router. Vill du använda den som en VRRP-router, det vill säga att vara backup till en annan router, då använder du VRRP. Och det sista då är IP Pass-Through, då väljer den helt enkelt att bara skicka igenom trafik och sen ska en router bakom den här routern då ta beslut om hur trafiken ska filtreras. Det kan vara om man har en större typ av nät och har en annan router bakom. De flesta väljer nog att använda den som cell router och här kan du då ändra IP-adresserna på nätverket och om du vill ha DHCP-server, VPN och om du vill ha den här molntjänsten aktiverad eller deaktiverad. Trycker på Save and Apply. Det jag sen skulle rekommendera det är att du går in under fliken System och Administration. Och här så sätter du ett nytt password på enheten. Så att enheten inte blir så lätt att logga in för andra. En annan bra funktion här det är den här så kallade Ping Watchdog. Som gör att enheten pingar en IP-adress med jämna intervaller. Och om de inte får kontakt med nätet, om då routern inte får kontakt med nätet. Så startar den om sig. Och här kan du välja en IP-adress och hur ofta den ska pinga. Och om den inte får svar på det pinget, hur många gånger ska den vänta innan den prövar att pinga om? Här är då uppstartsfördröjningen innan den börjar pinga första gången och det kan man ju då låta vara. Och här är hur många missade ping som ska leda till att routern startar om. Så allt det här kan du skräddarsy om du inte vill ha då tillverkarens rekommendation. Man kan också välja att ha en automatisk reboot och antingen ett visst klockslag eller efter ett visst antal timmar. Det är egentligen de viktigaste inställningarna och därefter så lämnar det upp till dig att konfigurera routern precis som du vill vad det gäller IP-adresser, om du vill ställa in quality of service eller vad du nu vill göra för att få din router att fungera på bästa sätt. Men innan du lämnar den här menyn så glöm inte att trycka på Save and Apply. Det var allt vi hade att berätta om EN2000. Vill du veta mer om den här routern? Titta in på vår hemsida www.induo.com. Och har du några frågor om konfiguration eller routern så slå oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.